Uppgift nummer 4, 6 och 7. Några personer satte betyg på en film, som ni ser där. Evelina påstår att både medianen och medelvärdet 3 visar att hon har fel. Vi skulle bara visa att hon har fel. Okej, okay. Ska vi titta på, börjar vi med medianen då? Så att vi har ingen etta, därför det är 0. Men vi har 3 stycken 2-år. Sen vi har 2 stycken 3-år. Och vi har 4 stycken 4-år och 1 styck 5. Så om vi räknar den här nu då. Har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så om vi dividerar 10 med 2 så får vi den femte platsen. Så 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, femte platsen. Men vi har 2. Så vi måste addera den. 3 plus 4 dividerar med 2. Så har vi 7 dividerar med 2. Så får vi 3,5. Så median är 3,5. Det är redan fel. Ja, hon har fel redan. Men vi kan visa också även med medelvärde. Så om man adderar allting som vi har gjort här nu, den är det 6. Adderar med den här, adderar vi också 6. Och den här är 16. Och plus 5. Dividerar med hur många stycken är det? 10. Så har vi 38. Nej, 28. 12. 12 plus 16. Det är 28 plus 3. 33. Dividerar med. Vad är det? Plus 3 plus 5. Är 33. Va? 12 plus 16. Är det 28 plus 5 är 33. Ja. 3,3. Och då har vi bevisat även med medelvärde är inte 3, det är 3,3.